Det här är en film om pluskvamperfekt. Tempusets pluskvamperfekt. Du använder det när du vill berätta om någonting som hände före då. Alltså före preteritum. Du ska berätta om någonting som hänt innan en bestämd tid i dåtid. Alltså innan preteritum så kan man använda pluskvamperfekt. Och du bildar pluskvamperfekt genom att använda supinumformen. Det är ju den man använder till perfekt också. Men till perfekt har man har plus supinum. Om man vill göra pluskvamperfekt så ska man ha preteritumformen av har. Alltså hade plus supinum. Hade plus supinum blir pluskvamperfekt. Och här längst till höger så ser du supinumformen. Pratat, ringt, läst, bott, varit och haft. Det slutar ju på T. Och likt perfekt så används pluskvamperfekt när det är främst resultatet som är intressant. Resultatet av handlingen. Perfekt berättar ju om någonting som hände innan nu. Eller som har med nutiden att göra också. Och pluskvamperfekt är någonting som hände före då. Det är två olika system. Nutidssystemet och dåtidssystemet brukar vi kalla det. Här är några exempel. Lisa är inte hemma. Hon har rest till landet. Och exempel två. Lisa var inte hemma när jag gick förbi hennes hus. Hon hade åkt till affären. I det första exemplet så använder vi perfekt. Och i det andra så är det pluskvamperfekt. Lisa är inte hemma. Där har vi det i presens. Och anledningen till det, det var att hon hade åkt till landet. Och hon är troligtvis på landet nu också. I sin sommarstuga eller något sånt där. Hon kanske är på semester. Och i pluskvamperfekt exemplet så står det Lisa var inte hemma. Alltså i preteritum. Och anledningen till det, det var att hon hade åkt till affären. Hon var nog på affären. Två andra exempel. Erik är trött. Han har arbetat hela dagen. Eller Erik var trött. Han hade arbetat hela dagen. Varför var han trött? Jo, han hade arbetat hela dagen. Vad hände först? Jo, han arbetade och sen blev han trött. I morse var Eva pigg eftersom hon hade sovit gott hela natten. Hon sov bra och därför så var hon pigg. Först sov hon och sen var hon pigg. Andra exemplet. I morse var Eva på dåligt humör. Hon hade nämligen sovit dåligt i natt. Hon sov dåligt och nu så är hon på dåligt humör. Man vill berätta om någonting som hände före preteritum. Båda de här är pluskvamperfekt på. Peter berättade att han hade köpt en ny cykel. Vad berättade han? Jo, han hade köpt en ny cykel och nu har han en ny cykel. När vi kom hade alla redan ätit. Alla åt och sen kom vi. Igår berättade Joakim att han hade varit sjuk. Detsamma. Han var sjuk och sen berättade han om det. Så pluskvamperfekt använder du när du vill berätta om någonting som hände före dåtid, alltså före preteritum.